Hej och varmt välkommen till terminens första avsnitt av KTDRL webb-tv. Och även mitt och Lovisas allra sista avsnitt av webb-tv. Ja, först ska med Valerie prata med projektansvarig för surfresorna här på Katedral. Sen så kommer Hanan och Jakob att berätta om den nya kollektionen och även ge er ett grymt erbjudande. Senare kommer Melinda ha lite att säga om appen. Och allra sist så kommer Lovisa och Siri från KSK prata om deras verksamhet. Så välkomna till Katedral. Och välkomna till KTDRL webb-tv. Den 20 januari, det vill säga nu på onsdag klockan 15.00 i aulan, säger vi vårt årsmöterum. Det är då jag och Lovisa avgår och den nya styrelsen ska väljas. Det är viktigt att du som medlem i kåren är där på årsmötet för att göra din röst hörd. Väldigt viktigt. Valerie har också något viktigt att säga. Över till dig, Valerie. Vill du åka på årets bästa resa? Självklart. Elevkåren har tillsammans med skolans surfförening ordnat en surfresa till Portugal på påsklovet. Med mig här idag har jag projektledaren Lovisa Friman. Hej Lovisa! Hej! Så berätta lite om den här resan. Ja, den här resan är bara för alla treor. Okej. Och det är begränsat antal platser. Yes, så det är först i kvarn. Precis, 20 platser finns det. Och den här resan är 27 mars till den 3 april på påsklovet. I en by i Portugal som heter Ericeira, Surfers Paradise. Härligt! Ja. Om man inte kan surfa kan man ändå liksom hänga med. Ja, absolut. Det finns professionella instruktörer på plats som kommer att hjälpa dig. Så det kommer gå jättebra. Vad kul. Hur bor man då? Vi kommer att bo i ett hus på en surfanläggning. Några meter från havet. Kul. Ja. Tänker de solnedgångarna. Men vad finns det mer att göra där förutom att lära sig surfa såklart? Man kan gå på utflykter om man vill det. Eller så kan man sola och bada, eller gå in till byn och ta en fika och bara njuta. Härligt. Blir du lika sugen som jag att lära dig surfa, då ska du inte glömma bort att anmäla dig senast den 1 februari till den här resan. Över till studion. Tack så mycket, Valerie. Nu är vi över till Hanan och Jakob som ska berätta om katedralkollektionen. De har dels grymt erbjudande att dela med sig av, men sen så kommer det även massa praktisk information. Hej! Har ni sett Katedrals nya klädkollektion? Om ni har missat den, gå in på vår Facebook-sida och klicka fram via länken. Det är 20% genom hela januari och kläderna kommer fram några veckor efter ni har beställt dem. Ja, så gå in och shoppa och var en katedralare med stil. Det tackar vi för. Under vårt verksamhetsår har vi satsat mycket på appen. Över till Melinda som ska berätta om den. Vi söker dig. Vi vill ha en appansvarig. Du kommer ha nära kontakt med vår samarbetspartner Market. Det är du som har hand om uppdatering och utveckling. Du kommer ha nära samarbete med oss i elevkåren. Detta kanske ligger grunden för ditt framtida framgångsrika entreprenörskap. Detta är en chans du inte vill missa. Är du intresserad? Hör av dig till oss i elevkåren via Facebook. Hur grymt låter inte det? En annan förening som också rekryterar nya medlemmar är KSK. Här kommer Lovisa och Siri och berättar mer om det. Hej, hej! Jag är ordförande i föreningen Katedralskolans skyddskår, a.k.a. KSK. Och mitt namn är Siri. Katedralskolans skyddskår är en förening på skolan som är till för att påverka skolans miljö och vi kan ändra på saker som ni som elever är missnöjda med på skolan. Föreningen startades förra året och nu söker vi nya elever från årskurs 1 och 2 och från olika linjer som vill vara med i skyddskåren. Så om du är missnöjd med olika saker på skolan eller vill vara med och påverka, hör av dig till mig, Lovisa Österberg på 07-222-60479 eller skicka ett privat meddelande till oss på Facebook. Tveka inte att höra av er ifall ni vill ändra på olika saker i skolan. Och glöm inte att gå in på Facebook och gilla vår hemsida, Katedralskolans skyddskår. Nu vid slutet så känns det inte mer rätt att Lovisa ska sitta här då vi vill tacka för de 3 åren som vi har haft i styrelsen. De 3 åren jag har varit med i Katedralskolans elevkårsstyrelse är verkligen de 3 bästa åren av mitt liv. Och jag vill bara tacka alla fantastiska elever på Katedralskolan. Så det var allt från oss och detta avsnitt. Vi ses snart igen. Tack så mycket. Hej då!